Jag vet att det är nervigt. Jag vet att vi är nervösa. Men ifall vi bara tar det lugnt. Ifall vi bara andas in, andas ut. Jag kan inte andas. Jag vet, jag är också nervig, okej? Jag är också nervig. Men vi behöver bara ta det lugnt. Okej? Ni måste carry det här gamet. Jag spelar år. Okej? Jag är så support kanske. Jag kan inte. Vad händer om jag inte kan? Okej, alla bara ta det lugnt. Det är team hybrid. Och det är mot team... Elever, dapper, doplan. Elvar, det är mot Oscar. Det är mot Oscar. Round 1. Jag lämnar. Det är så sus. Kan inte bli en groda. Jag vill bli frågd. Alltså de prioritiserar bannar mig. Like, vad fan är det här för jävla skit? Jag visste aldrig att jag skulle bli så här mobbad. Det var en normal lullmatch, vad fan är vi nervösa? Nej, det här är inte normalt. Det kan spela skins. Jätteäckligt, man kan inte tro att jag har det. Vi vet typ en timme på den här matchen. Exakt, Jimmy. Det är fan sant. Det är fan inte normalt det här. Jag brukar vänta 3 minuter. Fuck. Jag tar stenar istället. Jag tar krabbar och fan tar man. Det är över, det är fucking över. Nej, Lukas, ta det. Det är över. Chilla ner. Det är över. All right, everyone. Chill. Det är så över. Jag ska se på väg. Men du har 2 gånger. På 4 minuter. Okej. Lisen kanske är på väg till topplin nu, så då tar vi henne. Nu är det jag twist blir osynlig. Nej, jag är inte redo. Twitch blir osynlig. Okej. Yes! Vad flashar jag? Jag kan inte spela. Åh, hilan inte. Oj, hilan inte. Knapparna känns klibbigare än vanligt. Vad fan är det? Chilla ner oss, okej? Vi behöver inte vara så stressade. Åh, lyser inne med. Aaaaaah! Jag flashar, Jimmy, du ljuger! Toxic som fan! Jag vill inte gå framåt mig. Jag kan förstå varför. Guldspelare, nej, de är så farliga, Är guldspelare så farliga, fan? Ja fan, han är Iron 2. Vänta, de skickade upp sin like, Iron-spelare mot guldspelaren. Ja. Jag ser lucka att de vill göra det svårare för resten av vårt lag. Åh, oh, du är så anest. Man vet ju, du går få en vinna mot fiskar. Oh my god, jag missar min ornull. Onsdagen lockar mig i tau! Jag har snart min ult också, jag kommer förmodligen gå mot en botgang sen då. Kom igen. Döda! Nej, det är gång bra. 6-2. You make me so mad. Holy... Okej, okay, jag mutar. Bara muta. Holy shit, actually Anders, fan. Vart är Twitch? Där. Omega fucking carry. Nej, vi tar draken. Okej. Är Lise en bot? Eller är det bara en grej bot? Jag tippar här. Let's go. Locka upp här! Yeah, ta den, kan vi ta den? Okej, han där kör, nice. Då ser du ut den nu, eller? Yeah. Eller ja, okay. Jag vet inte om okay, han är så jävla död. För nu alltså, blev det en avhållning. Åh, det var inte bra. Det där var dåligt. Varför gjorde du så där? Nej! Vi fick ingen pressure av oss. Varför satt du ut den? Bad. Åh, herregud. Det här har inte gått så bra än så länge. Går det att vända det här gamet, Jimmy? Obviously, går att vända varenda spel, men... Twitch och Lulu, Twitch och Leon är... Botside. Jag tror vi kan shut down Twitch här, yeah. Man fokuserar på Twitch, bara.
Oh, där kommer Lysian. Nice, nice, yeah. Ja, men jag, som jag sa, var försiktig. Det är det exakt jag var och sa. Jag vill där, jag var försiktig. Alltså, jag vet inte fan vad jag ska göra just nu. Stanna mig. Oh, perfekt, perfekt, perfekt! Gå lax! Nice, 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 nice! Big shutdown! Big motherfucking shutdown! Vad var försiktig? Jag har gått honom nu. Vi lax, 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 lax! Lysin här nere, Lysin här nere. Flash. Man spring därifrån, spring därifrån. Jag backa. Ja, Spring. Det är one for one, det är värt det. Jag springer. Never mind, det är inte alls värt det eftersom nu var det en. Hejdå. Jag springer. Ja. Yeah. Jag tror... Hoppa! Det borde ta, Twitch. Okej. Du borde ta vinna fighten. Taget här, Lysin, ni borde ta. Nej, bara Lukas, dö inte. Well, unlucky. Vi kan ta en fight här, eller? Ja. Yeah. Fokusera inte tanks här, fokusera! Twitch! Jag hatar det här spelet! Okej, vänta, ta Lysin! Ta Lux! Jag dog. Jag kan inte... Vänta, det är Lux, Lux är bra! Det finns Serum Span. Det är inte alls bra. Twitch! Jo, kom in till mig! Det är skitbra, här borta! Lux! Lysin! Just main carry borta, ta och fokusera bara Lysin. Jag kommer då. Bara, okej, disengage the fight. Eller ulta bara. Emmer, ska jag ta Guardians Angels? Ja, det här är inte bra. Jo, ta fighten! Lysin är inte här! Lysin är här! Jag bakar dem! Jag tar Twitch! Twitch! Yeah, drogen! Oh my fucking god! Det där var den bästa fucking momenten i det här jävla gamet. Låt han inte skälla den. Men då, lilla bitch boy. Han kommer ta den. Han försöker snora den! Bär! Spring bär! Spring bär! Vad ska de göra? Fucking well played, Spring. Fucking well played. Man vill bara spela så safe som möjligt. För att kunna garantera win. Ja, de spelar för att skydda deras... Ja, vi går Lux. Skydda... Ja, jag taggar för dagar. Jag taggar inte bara. Jag dog! Hoppa in! Nej, där borde jag ävna. Man vill bara spela så safe som möjligt för att kunna garantera win. Broder. Okej. Jag tänker fucking avblocka den här personen. Åh, vänta. Look at my damn. Vi har fortfarande. Yo. Vi får fortfarande till game. Ja, det är bracket. Oh my god, vi är losers queue nu. Oh my god, vi är losers queue. Jag lämnar. Nej, oh my god, det här laget är honest. Kolla på deras, nej, de har negativ win rate för alla deras karaktärer. Förmodligen Aatrox, Fiora, Gwen. Illaoi, actually, jävla irriterande. Vilken är bra mot Illaoi då för dig, Jimmy? Jag vet inte faktiskt. Vad är bra för Illaoi? Nasus. Garen. Jax. Kaisa. Temo. Jag måste spela någon med typ där. Yubi. Kayana. Jag vet Riven. Gwyn. Lukas, ge mig dåliga idéer. Ge mig Riven.
Han faktiskt dodgar. Broder. Alltså vilken bitch. Åh nej, han var dodgar. Ge mig Riven, Lukas. Ge mig Riven. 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 Like, nu när du sagt det, fan Riven är fan perfekt här. Check kod jag du. Okej. Round 2. Jag måste titta på ditt skin Cody och Kajsa. Vad maybe turn around. Ja, det här är min dans. Jag vill se, jag vill se. Ja, det är rätt så lika. Din är ju typ coolare. Och sen ja, nu sätter vi mig på en carry pick här. Har vi samma back? Jag tror det. Ja, det har vi. Vi backar exakt samtidigt. 3, 2, 1. Det är fan, någon behöver leasha fan. Send help. No, you ready for punching, bro? Spett och glask. Nej, leasing börjar topside. Okej, okay, jag missade alla tre första. Jag missade min. Nej, du gjorde en Ragnar. Jag gjorde, missade fyra. Okej, okay, jag fick två. Åh, sen är det Morgana. Fuck off. Okej, okay, jag har två. This is going good. You know it is KDA, bro. Passa jo! Nej. Ja, lyssna mot mig. Ja, det är jävligt bra. Det är skitbra. Lyssna. Jag är inte en kul, det gör inget. Okej, nej, de vill inte. Åh, grymma jävla hårt. Nej! Vad är det du förlorar? Men det är de också. Nej, var mycket mer livet. Jag måste inte den där man... Lys inte tro att han vill. Har du på att dö? Nej, jag vinner. Men de har ju mer liv än det. Klarar du det? Nej. Klarar du det där eller? Kanske. Ja, jag har inte någon mappa. 1 minute 37 seconds later. Behöver du någonting? Varför hackar du det här? Du fick mer liv. Ja, men det här kan inte. Jag tror inte en mus på så bra att spela LOL. Vems mus gör det? Ingen som är mår bra på något sätt. Alltså jag kan inte läsa att du stressar mig. Nej. Jag vill det, men du stressar mig. Varför du stressar? De är ju tornet, jag tror du ska förstöra tornet. Ja, det ska jag. Jag är fast där. Jag får en healing. Ragnar blir ju fan en BM'ad av hans. En kompis är att du är mer irriterad än en bebis. Men vadå? En bebis. Jag tänkte vara en bebis här. Det är att du är en weeb. Är jag en weeb? Ja. Alltså vad ska jag göra? Vad jag ska göra? Nej, inte jag. Jag ska borta. Lukas? Varför är du här borta? Vad är det här för något? Här är mitt hem. Jag lådde på det lära dig saker. Hur kunde du komma till ditt hem? Jag vet. Jag backade. Du dog han. Nej, jag backade. Du fegade och dog. Jag vill inte dö. Ändå man dör. One pair of pants later. Hur lång tid tar matchen? Åh, jättelänge. Typ säkert köra 30 minuter. Vad gör du för stor pansar? För att det är min back! Va? Gå till dra! Vad händer? Okej, jag är redo nu. Men jag tror hon har... Okej! Gå på lift! Jag är på väg upp. Nej, Grifingen, de förstör sina lockar matcher, det är väl inte. Såg du nära? My bad. Jo. Nej, men fight. Det lär dem mycket, va? Det är samma sak som du. Vad var det du ville då? Riktigt. Oh my god, nice. Det var inte jag, det var top lane, men han ska gå topp. Varför inte du topplane? För att jag är ADC. Tack så mycket, Lukas och Andres. Knottan i Cloud. Vill du gå mid eller? Toppen av kartan. Det är alltså den bästa. Ja, Ragnar, säg ja. Vad gör man, gör man? Jag tänker inte säga ja. Det är enormt tråkigt. Alltså Dino var här, då var du på samma plats. Sen har du gått på samma plats. Ah, sådär då! Man går upp på döden eller hon kommer. Alltså Ragnar! Det blir humlike, det blir grip. Det är så mycket grip. Alltså det är så mycket grip på gång.
det på riktigt, du måste dra nu. Det är så kul. Nej. Det är så kul. I fucking Ragnar. Skriven en legend. Nej, det är inte jag som dödar. Du är stressad. 2 hours later. Slå till den på dicken bara. Jag gjorde det. Gjorde du? Jag gjorde det nu. Det var glad. Jag tittar på saxofon. Ja, jag tror att du spelade på dicken. Du tog ju på den, du slog den. Jag gjorde det. Jag stod i dicken, det är kastrerad alls nog. Jag gjorde, jag hade knytnäver. Kan du dra nu? Nej, det var intressant att se. Men kolla på Lul Tyler 1. Nej. Kolla på Lul Tyler 1. Jag får hjälp. Du måste inte alls säga. Det är 2 barn. 0-0-0. Boys. Vet du hur länge du kommer här? Du är på i snart 3 timmar. Snart. Åh, Du har inget liv. Oj, du har på vinna. Du dödade inte den. Yes! Jag vill se att vi förstör tornet. Ja, men det kommer att ta jättelångt. I förra gamet körde vi 50 minuter. Vi bara förstör tornet. Ja, men vi måste hit och förstöra den där. Men vi måste nu förstöra lilla tornet. Ja, men... Det här är lite utan. It's big one. Jag vill se nu förstöra det. Det är halva hälften. Så bara förstör den utan. Ingen annan där. Oj, nu kom den. Ja, nu är Ash här. Och så stack alla hem. Han trakasserade dig, bro. Jag vet, det är inget kul. Skins för skills. Skins. Jag fick skins för skills. Oj. Jag tror du fick orgasm. Intressant. Du, säg Dragon till honom. Och då har jag spelat många Tycoon-dicker-spel. Jag har en Deez något skämt på. Du, gott vet. Känner du Deez? Känner du Deez? Känner du Deez? Hallå? Det är du som känner på mina Deez notes. 6 months later. Okej, good for you. Nej, men det var inte så bra. Det var inte så jag dragon eller något. Ja, Ragnar! Låt mig. Det är 4 minuter. Ser du dragon här? Han sa att jag skulle slå dig på... Nej, Ragnar! Adress. Vi går. Okej. Om vi ska modul. Och medan ni håller på och pillar där nere så håller jag på att fixa media. Talax. Nice. Lax? Nej, men helt glömt bort mig. Lax? Jag menar, det är fint, de har ingen lax. Jag vet, jag menar Morgana. Det vet alla dem, de stod om. Oj då. Det är bra, Daniel. Nej, jag följde den inte! Bra, nu måste jag springa bort. Nu går jag upp och jag tar lite free shit. Kom igen. Alla games efter det här måste vara så här, okej? Okay? Ja. Bara lugn. Vi behöver inte oroa oss så mycket. Bara håll er lugna, okej? Okay? Han är irriterande person bredvid dig. Exakt. Bara håll er lugna. Inget pressuring, okej? Okay? No pressure. Ifall någon har panik, då lugnar vi ner varandra. Mm. Att spela Rammus, jag är extremt lugn faktiskt. Ah. Då kom upp! Ja, vad gör du? Okay. Va? Okay. Okej. LSA, kom igen! Det var inte chans mot något team som ser ut sådär. Ja, oh, vänta, är de redan klar? Lus anime. Oj, de är lika dåliga som de andra. Sug! Vänta, va? Jag tror vi pratar om olika. Vem fan bryr sig? Jag vet inte, det var säkert... Är det Kajsa igen, eller... Är det... Åh! Oh! Nej! Ragnar, jag ber dig. Spela Lucian, okej? Okay? Spela Lucian, okej? Okay? Det här är enda matchen. Det här är enda matchen jag tänker be dig att spela Lucian, okej? Okay? Men du spelar Lucian, okej? Okej? Ragnar, jag ber dig bara, spela Lucian, okej? Okay? Okej, jag spelar Lucian. Round 3! Kom an. Vi har vunnit en match nu. En till, hur svårt kan det vara? Jag kan stå här och pilla.
Nice. Ligondi. Åh, hon har det fula Kali-skinnet. Det är den du har. Det är den jag har som jag tycker är ful. Varför tog hon, varför har hon det där? Hon gillar. Jag vill nästan kränka henne för att hon satt på sig det där skinnet. Gör det. Du hade nog spammat hans. Jag dad. Den här supporten gör sitt egna då. Fuck. Och Kali är ganska lätt att spela emot. Okej, okay, det här, han är toxic men åtminstone är han bra. Clap easy. Clapping anal. Jag supporterar det här gameplayet. Inte. Men jag supporterar att han carryar. Det gör det faktiskt. Slutar han carrya direkt nu, då är det report. Reported. Det är antingen carry or report. Han är i en jobbig situation här nu. Tju, blablabla. Asså fan! När det krävs. Men jag dör inte. Nej, jag har en annan pinnar. Oh my god. What the fuck? 5 kills. Men nu får vi en kill på Akali här. Alltså kommissionen var smocka, va? Oj. Jep. Men vänta, du spelar ju Rek'Sai. Vad gör Velkos ult? Det är den där som gör din... Jag skulle ulta dig, men jag missade, men du gick ju in i mig. Men jag trodde inte hon skulle hoppa 5 mil. Och här är ganska lätt att spela emot. Boom, nu går jag. En engage utav Akali. Fredrik har 6 kills. Är det möjligt? Andres, kan du hjälpa mig? Se om hon vill hoppa in. Nej, jag killsidar och... Jag blir scammad ännu en gång av Jimmy. Ännu en gång. Säga noll till en Jimmy. Och att vi att göra något. Hon är själv upptagen. Ja, min missar min ult på draken. Jimmy. Mm? Funkar min ult på draken? Den här kallen är... Jimmy tar i hården. Jimmy, vad ska vi nästa? Collector? Så 4v3, sorry, vadå? Vad ska jag köra? Efter? Betala? Jag vet inte om du... SS Reaver. Kör. Nej, Collector är inte bra. Ja, exakt. Det är det inte. Nej, något inte riktigt. Ja, men de är här! Nej! Flash Andres! Jag kunde inte, jag blev tydligen ivägputtad eller något sånt. Oh my god, vad är det där äckligt rummet? Jag hatar det här spelet. Vi rammar! Vi split pushar! Hold up! Wait a minute! Hon dör! Hon måste dö! Vi fick henne! Keep on fucking going, Jimmy! Åh, jävlar, Jimmy. Åh, BMA dem! Känn mina fötter! Ja, jag TP'ar dit. Actually, ganska bra fight. Jävlar vad Kalle hoppar. Kan vi ta Kalle? Åh! Jag dör. Åh, jag dör! Jag visste inte vad som hände. Vad hände? Jag ultade dig, vilket basically... Akali dog, eller? Ja, Akali dog. Det var skit. Ta bär. Min skärm lyste upp och jag bara försvann. Vi båda två kan ta bär. Ja, men du försvann under marken, som precis som att jag ultade dig, vilket gjorde det så att du inte kunde dö. Kyle. Och det var typ det som hände. Yeah. Och sen så dog jag. Och sen dog du, efter att min ult hade slutat. Och så fick du... Kan ni komma till bären? Kan vi ta top tower? Top. Jag springer. Okej, du springer. Jag låter dig vara. Jag mobbar Nautilus för det. Okej, jag tror vi måste springa. Run, bitch! Broder. Nej, vi springer. Broder, vi går ut. Now we run. Vi går hela vägen ut, broder. Hela vägen in, hela vägen på, i det här bo, i det här bo, i det här med det här. Det är så Lukas tar svenskarna.
Vad gör vi? Vad gör vi? Varför är vi fortfarande kvar här? Jag vet inte vad ni gör! Jag skulle ju springa för livet här som jag var. Ah, det var bara, sorry, jag fått double kill. Why do we keep fighting? Fighting. Åh, helvete. Han är fortfarande vår enemy. Jag tänker Jojo. Kolla, Jinx är 13-3. Okej, det här Jinxet, fan. Like, hans lag kommer ha... Personen kommer ha, like... Hans lagkamrater kommer ha en seriös, like, prat med den här personen. Så. Eller, och Nautilus. Så. Och Nautilus. Så. Vi vet hur... vi är vänner, right? Yeah, vänner betyder ingenting för oss. Inte det här väl konstigt. Det här väl konstigt när jag färgade en Nautilus. Jag gick på fel människa, tror jag. No problem. Jag tar hand om tre personer samtidigt. No problem. Okay, no problem, no problem. Jag hjälper dig. Guys, vi ändrar. Vad fan gör vi? Vi fucking ändrar. Jag uppskattar att jag kan döda den där jinxen. Det är rätt så kul. Fucking bitch! Vad ska du göra? Nice, oh. Snaviga jävla kärn. Shit, de flyger det från handen. Ah, de går. Titta på mig. Broder. Vad hände? Lämnade våra support. Vi vann! Vann vi! Let's go! Oh, nej, jag kom femte plats. Va? Fifth place. Oh! Ah, vi var losers. Ah, vi vann losers-finalen! Let's go! Ah, vi vill att vi får en return. Vi vann losers-finalen, okej. Okay. Jag fick en ward. Jag fick optic enhancer ward. Ah, men vet du vad? We take those. För våra första clash, we take those. Jag vill bara en orb. Jag ska ha den här. Jag kommer få någon cancer. Titta på den här, Jimmy. Den är ju ganska fin ändå. Ah, vi fick inga skins. Vi fick ward skins. Jag fick den här. Ja, vi fick ward. Jag fick space groove ward. Men jag kommer carry den här warden in till Victory Royale. A freeze is coming. Allow me to break the ice.